Hej på er och välkomna ska ni vara till julafton. Jag heter Lotta Lundgren och jag är julvärd i år. Det känns helt fantastiskt. Ja, Erik skulle ju varit här, men han kunde inte komma. Men det räcker gott med mig och ni där hemma. Idag kommer inte jag göra reklam för stora livsmedelskedjor. Jag kommer inte heller berätta om hur vi emigrerade. Nej, utan jag kommer att vara här med er. Ja, förstås inte live, för jag vill ju också vara hemma och fira på julafton. Vi ska tända det här ljuset. Och det gör vi faktiskt redan nu. Hur tänder man då ett ljus? Man tar en tändsticka. Och det här är en sån här tändsticka som har funnits i många, många år. Sen drar man tändstickan. Och så tänder det. Och nu brinner ljuset. Och det känns faktiskt helt fantastiskt. Kan vi ta om det där, tro? Och så drar man stickan. Sådär. Nu är ljuset tänt. Men vad äter man då på jul? Ja, jag har tagit fram en vörtmacka. En vanlig vörtmacka som jag har ätit lite. Kan vi ta om det här eller? Man kan också grilla mackan. Då blir den varm. Får en ganska pikant smak. Många vill ju dricka en nubbe på jul. Men det gör vi inte den här julen. För det här är inte någon reklam för något stort varumärke. Utan det här är public service. Så därför så dricker vi inte det. Och därför så kastar... Kan vi ta om det där? Så att vi ställer ifrån oss den. För det här är inte någon reklam för någon kedja. Vi har släpat in en gran också i studion. Och det är en symbol från 1800-talet. Men varför är den då från 1800-talet? Ja, vi får fråga Rickard Tellström. Vi får ringa honom. Men nu ska vi hälsa på hos Kalle Anka och hans vänner. För det är också en liten tradition som vi har i Sverige. Så från oss alla till er alla en riktigt, riktigt god